Hallå, hallå! Välkomna till Florid Musikaffären i Väderstad. Idag är det dags att försöka förklara lite grann om det här med olika anslutningskontakter och kablar och så vidare. Jag ska göra mitt bästa för att reda ut, men numera så har vi ju även möjligheten, om du söker en speciell kabel, speciell kontakt, att fotografera och sen skicka den till mig. Det är klart, har man inte kabeln, då är det svårt att fotografera. Det här, det är två telekontakter, 6,3 mm. Använder man ju ofta till gitarrkabel eller anslutning av vilket instrument som helst egentligen. Vinklad, rak. Vi ser att det är två kontaktytor. Det är det som behövs till gitarr och synt. Om det här hade varit en 6,3 mm eller stora telepluggen, som man också säger, från en hörlur, då hade det varit tre kontaktytor i och med att det är höger och vänster kanal. Det kan också vara olika karaktär eller olika typ av själva kabeln i. Är det en gitarrkabel, en linekabel, då är det skärm, alltså ett metall runt om och sen en tunn metallpinne, metalltråd i. Så skärm som är flätad metall och sen en tunn i. Då passar det jättebra som linekabel. Dock ska man inte använda den då som högtalarsladd. För det förekommer fortfarande på en del enklare anläggningar att man har den här kontakten till högtalarsladd. Då ska det vara typ lampkabel med parallella två stycken ledare vid sidan av varandra. Som alla är skärmar, eller båda är skärmar, bara med plast då. Okej. Den här finns ju som liten kontakt också. 3,5 mm. Och här ser ni då att det är tre stycken kontaktytor. Det här är en adapter för den som har en kanske stor tele till liten tele. Om man ska koppla in en stor hörlur in i mobilen, då kan en sån adapter vara bra att ha. Det finns ju alla möjliga. Här har vi en mono minitele till en fono som förr ibland kallades för RCA. Jag brukar säga, är det sånt som du har till CD-spelaren? Och det vet ju en del vad det är, men en del har inte CD-spelare heller. Form av adapter. Nå, vi tittar vidare på adaptrar. Här har vi en XLR, eller som det kallades för, Canon-kontakt. Och det här är en hane då, i och med att det är pluggar som sticker ut. Och i andra änden har vi en Hona-telekontakt. Kan ibland vara jättebra då man kommer med en telekabel men ska in med en sån i en högtalare. Vi fortsätter denna djungel. Här har vi i ena änden en Hanne XLR, eller som heter för Canon. Är den där? Vad är det för någonting då? Jo, det här är någonting som används i de flesta moderna högtalarkopplingar. Passiva högtalare. Passiva, det betyder att det inte är någon förstärkare inbyggd. Annars är det ju väldigt vanligt idag att förstärkaren är inbyggd, va? Speak-on till passiva högtalare. Man sticker in den och sen vrider om tills man får ljud. Det är många som bara sticker in och den fungerar inte, den är trasig. När man vrider om, klick, då får man ljud i den passiva högtalaren. Sen är det en liten kontakt här som man får dra i på något vis för att få den igen. Vrider tillbaka och sen drar ur. Har varit ute för att många med våld, va? Grundtanken är aldrig våld. Nåväl. Sen har vi en annan typ av adapter som självklart finns på kablar i olika längder. Ibland är det 10 cm och ibland är det upp till 30, va? Den här, den kallades fortfarande kanske för DIN. En del säger MIDI-sladd. Det är en hona det här, och det här är en förlängning av två stycken MIDI-kablar. DIN, de som har kanske en gammal rullbandspelare har troligtvis den här kontakten också. Fem hål är det i, men det finns de med bara tre piggar om vi pratar om hannen då. Japp. Någonting som egentligen inte är kabel utan en annan olika standard. Mikrofonklämma, det finns ju massor med modeller. Ta med din mikrofon om du ska bara ha en klämma. Det finns två standards för att det ska passa på stativet. 3/8 tum är det vanligaste. Sen finns det större kontakt i. Och då behöver man ibland ha den här adaptern emellan. Så har ni knäckt sönder i mikrofonklämma, skruva den adaptern.
Det kan vara bra till nästa klämma så sparar vi lite pengar. Där syns det genom plasten. Sån här kabel som man hade förr till stereoapparater, kassettdäck och CD-spelare och allt möjligt. Fono. Förr så sa man ibland RCA. Det här är ju en hanne. Det finns ju även hona då som förlängningar. Här har vi som går att använda som minitele. Men räknar man kontaktytorna på den här så är det 4 kontaktytor. Det krävs ibland när man jobbar med ljud till mobiltelefoner. De har ibland ett system som man ska kunna koppla både till mikrofonen och till headset och så vidare. Så jag tar hem ett antal sådana här för då har man kombinerat. Det går att använda som vanlig förlängare från en, vad ska vi säga, en liten MP3-spelare in i en liten ljudanläggning. Om man inte har Bluetooth. Okej. Bluetooth har en fördröjning. En del tänker sig att man kan koppla hörlur till en keyboard för att kunna spela och sen få ljudet i hörlurarna. Det blir ju en fördröjning som inte är så kul att ha. När det står Bluetooth på en keyboard då betyder det ofta att man kan koppla ljudet trådlöst från en mobil till exempel in i keyboardens eller elpianos högtalare. Det här det var de allra flesta kontakterna. Vi ska se, jag tar en liten titt på väggen här och ser om det är någonting jag har missat. Det finns ju massor med olika adapterar höll jag på att säga. Med en kontakt i den ena och en kontakt i den andra. Det här är en typisk för en äldre mikrofonanläggning. Den här den passar i en vanlig standardmikrofon. Och så sätter man den här i den gamla förstärkaren då. Numera så är den nästan alltid XLR eller Canon även i förstärkaren. När du köper en mixer och aktiv högtalare, aktiv monitor, så är det ofta att föredra en balanserad kontakt kallas det för. Så då kör du den i högtalaren för det mesta och den från ut. Då har vi alltså en stor tele, 6,3 mm teleplugg, stereo eller med 3 kontaktytor. I det här fallet använder man den som balanserad. Och varför har man det istället? Det har med nivåer, impedans och minskat brum och så vidare att göra. Canon XLR. Det tror jag var de allra flesta jag hade tänkt att gå igenom idag. Ja, det finns fler typer. Ta en bild. Eller kom hit eller ta en bild på apparaten självklart som du ska koppla emellan och ifrån. Och skilj på det här med balanserad och obalanserad kabel. Mycket med teknik. Du som bara vill spela lite och ha lite kul. Men jag ska efter bästa förmåga hjälpa dig på alla sätt jag kan. Och jag vågar säga att jag har det allra allra mesta hemma. Och en hög med små adaptrar från och till de allra flesta finns. Då ska man känna efter bara så att man inte sätter det så en knäcker. Va? Det kan vara lite skört med såna här i vissa lägen. Men i många fall så går det riktigt bra. Lycka till med dina kontaktbekymmer. Så syns vi någon gång sen. Välkommen att boka tid om du önskar.